Det är uppenbart att det finns en total brist på moraluppfattning här där unga människor, de unga killarna, kan begå nästan hur vidriga åtgärder mot andra ungdomar som helst. Och det är ju någonting som brister i föräldrarollen, men också för att samhället inte ingriper tillräckligt tidigt mot de här unga som är på väg i en kriminell karriär. Det måste ske tydliga reaktioner snabbt. Karin Götblad då, som är regionpolischef i Region Mitt. När hon refererar till forskningen så säger hon då att man ser då att det handlar om många gånger segregation. Och om man då vill adressera problemet, om man vill göra någonting åt det, är det inte viktigt att ha en tydlig bild av vad det beror på? Jo, och det är ju det regeringen gör. Vi ser ju att brottsligheten har ökat i särskilt utsatta områden, de mest segregerade bostadsområdena i Sverige. Och det är därför vi har ett brett program för att minska segregationen och klyftorna i samhället. För det driver hopplöshet och unga människor in också i kriminalitet, inte minst kopplat till narkotika och en del rån som vi har sett nu på senare tiden som har ökat kraftigt. Så det är viktigt. Men däremot så är ju inte det en ursäkt för varför unga människor begår brott. Och det tycker jag är viktigt att säga. Att jag bryr mig inte om vilken bakgrund du har, var du kommer ifrån. Begår man brott så ska det leda till konsekvenser i Sverige.